ut mig. Men han kommer förmodligen kunna vända mig. Han kommer kunna göra en jävla massa olika grejer. Ett väldigt, väldigt enkelt trick som faktiskt finns är så fort som jag känner att han är ute efter Kimura. Han är ute efter att vrida min arm här samt som han följer med. Vrider för att få ut klappet. Så fort jag känner att han har hjälpt. Vrider jag upp min handflata. Trycker in den under min egen navel. Okej. Okay. Under naveln här. Sen trycker jag ner min tyngd. Min axel i hans bröst. Den här handen sätter jag på hans höft. Nu gör jag en väldigt enkel grej. Jag reser mig, inte för att dra med armen eller någonting. Utan jag reser mig.